Hallå, hallå, hallå och varmt välkomna ska ni vara till avsnitt 80 utav min RTG. Och idag så ska vi ta och fortsätta öppna en massa packs. Och vi packar faktiskt vår första Foot Birthday Icon. Och gillande videon får ni jättegärna ta och droppa en tumme upp. Och glöm inte nu heller att prenumerera på kanalen. Så tar vi och hoppar in i videon. Ja, men idag chatten, vi ska ta och jag tänker idag att vi ska ta slut. Eller vi ska slutföra, vi kanske inte slutför. Men vi ska påbörja lite fina spelare speciellt idag. Det är vad vi ska göra och vi ska öppna en jäkla massa sjuka packs. Packs, packs, packs ska vi ta och öppna. Kanske även köra lite weekly, vi får se helt enkelt. Men packs är det som står på schemat idag. Det kommer bli kul, det kommer bli helt otroligt. Men om vi tänker så här då chatten, om vi tittar på mitt lag nu. Bastoni ska ju egentligen vara här inne istället för Saliba. Vad behöver vi uppgradera i det här laget? Vad är det ni känner rent spontant? Jag känner väl kanske, alltså jag är lite sugen på Roberto Carlos. Bara för att få bort Bayern München-spelaren. Men även högerback, alltså Pedro Porro är riktigt fina. Är det Cuadrado vi tar och börjar med? Har du också tröttnat på att möta lag som dessa i FUT-champs? Gå in på YouSendY i så fall och köp FC24-coin. De är både snabba och pålitliga. Och de har även extremt bra omdömen på Trustpilot. Glöm inte att använda koden OKA för att få 6% på hela din order. Poteas är jag sugen på ersättaren, men hon är väl mycket. Poteas är i startelvan, absolut. Hon är bra, men hon är i startelvan tack vare att vi behöver ha kemi till roll för liksom. Chamonix. Det här kortet är ju faktiskt galet. Väldigt, väldigt dyr, men fortfarande ett otroligt kort. Så han är jag sugen på. Coman är jag faktiskt inte jättesugen på. Visst, vi får kemin till Davis. Men jag vet inte om jag behöver ha en till ytter liksom. Vad har vi mer då? Cuadrado har vi. Absolut, det är ett väldigt, väldigt bra alternativ. Med tanke på att vi behöver ha kemi till våra Bastoni. Så Cuadrado är ett väldigt, väldigt bra. Grimaldo ska vi in. Han ska in i laget. Herregud vad Alejandro Grimaldo ska in i laget. Ett helt otroligt, otroligt sjukt. Kort är detta. Socrates, galet bra. Carlos, galet bra. Makelele är bra. Ribéry skippar vi fast chatten. Technical och precisionsskott plus. Herregud, vilka sjuka playstyles. Är det Cuadrado vi tar och påbörjar? Det är den första kanske vi gör idag. Nej, men vi gör så att vi tar och börjar öppna lite packs. Och sen får vi se, när vi väl får duplicates, då så tar vi ett beslut då liksom. Vi hämtar ut ett 84x2 till att börja med. Nivå 8, perfekt. Daglig inloggningsuppgradering, där har vi bara en att hämta ut. Det är ett 84x2, bra paket. Mycket trevligt paket. Ultimat uppgraderingsperfektionist, där har vi tre stycken saker att hämta ut. Vi börjar med en köjt och vi har 84x2 och 83x3. Ja, men det är nice. Oh, vi måste se, sen practice day. 7 dagar kvar. Den måste vi ta och spela. Nej, men vi har inte mer saker att hämta ut där. Andra SPC vi ska göra ska vi bara kika lite på. Lite, alltså icke-spelare SPC-er. 84x5. Men vi börjar öppna packs. 84x5-paketen ska i alla fall ta och öppnas. Eller ska i alla fall ta och byggas också. Så vi tar och börjar. 108 stycken packs, chatten. Bara lite lätt så där bara. Lite lätt så där bara. 108 stycken packs har vi idag. Vi får se hur många det blir. Men vi tar och kör. Och vi fortsätter även att skicka iväg dessa födelsedagsuppgraderingar så att vi klarar av målsättningen så snabbt som möjligt. Ska se, vi har 95 stycken kvar. Så vi har gjort ändå 55 stycken, så det går hyfsat snabbt. Tjena Villeborg, välkommen. Åh, oh, vad har vi här då? Vad har vi här? Vi har en liten team of the week. Vad är det för team of the week? Letcha. Vad har vi då? Falcone. Vi gör sådär, vi tar och skickar iväg vårt första 84x5 med våran duplicate Eriksson. Magan Eriksson, jajamensan. Vilken dam, vilken kvinna. Ska vi köra ett 85x5 paket? Ska vi göra det? Vi kör 85x5. Jag har något sex rated Lawrence i alla fall. Ja. Det är lite oroväckande att den första spelaren som kommer ut att det är något sexa, för det betyder att det inte alltså det är låg chans att det är andra walkers liksom. Det kan vara många 86er bakom, men Hutchinson har vi, men vi har två 85er utöver det. Herregud vad dåligt. Där då, vi skickar iväg första Team of the Week spelarvalet. Team of the Week som måste in. Vi fortsätter att få liksom SPC:er som kräver Team of the Week liksom så här, 3 per dag. Till exempel i 84x5. Så vi måste hela tiden. Vi måste fortsätta göra dessa. Och det var ju bedrövligt faktiskt att vi inte skickade in dupliketen där. Men skitsamma. Vi tar en Luis Diaz. Tackar. 83x2. Ja, vilka håller ni på i IM nu, chatten? Ja, vi här då? Är det Sandra? Jag såg inte riktigt vad det var för nation. Det är Sandra Panjos. Ja, men det är galet. Det är galet bra, är det. Galet bra.
Tror jag nästan att det där är våra första walkout för dagen. Vi hade ju öppnat i och för sig ett 85 gånger 5 paket fick en walkout. Men ändå, 87 rated Sandra, otroligt bra. Vi tar det här då, 86 gånger 2. Vi hoppar på ett bra paket. 2 garanterade walkout. Vi har ingen foot birthday. Lite tråkigt, vi börjar med en trend. Vad har vi bakom då? Snälla var något högt rated. Mbappé kanske? Nej. Men ändå, en ändler. 88, helt okej. Okay. Helt okej. Okay. 84 gånger 2 då. Fortfarande ingen foot birthday. Vi har öppnat ändå lite halvbra paket. Renard. Otroligt, otroligt fint. 88 rated. Oj, oj, oj. Anticipate plus. Men det är ju galet. Men vi gör sådär chatten. Vi tar och påbörjar Cuadrado va? Cuadrado ska hem. Footbirth till Cuadrado. Länk till Bastoni. Helt otroligt. Helt otroligt. Och där är han påbörjad. 84 gånger 2. Vi har en team of the week. Så jäkla trevligt. Spansk mittback. Vad är detta? Det är någon galen grabb som man inte har en aning om vad han heter. Railo. Okej. Okay. 85. Det tar vi. Vi tar det här då. 81 gånger 11. Ingen footbirth till än så länge. Oblack dock. Trevligt. Och sen dubbel. Tänk en dubbel. 88 och sen en till. Var det inte. Det hade vi inte. Men ändå. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Ska du göra Ribéry? Jag är otroligt, otroligt sugen på Ribéry om jag ska vara ärlig. Jag tycker... Hutchinson. Men där då. Vi skickar även in den billigaste truppen. På Cuadrado. Galet bra. 3 stycken kvar. Vi tar det här. Vi tar det 84 gånger 5 nu. Där har vi... Ikon! Ikon! Eller? Eller? Ja, det är ikon! Vad är detta? Ja, men hallå! Där Pirres! Foot birthday icon Robert! Robert Pirres! Fan vad nice! Vi packar en ikon! Det är ju helt jäkla otroligt! Billig säker! Han är säkert svinbillig! Men bryr jag mig om priset? Nej, inte någonstans. Vi packar en foot birthday icon. Otroligt, chatten. Otroligt, otroligt. 193, ja men cirka ungefär en 200... 220k kanske. Inte jättemycket. Men det är fortfarande en ikon. Ikon är en ikon alltså. Det spelar ingen roll priset på en ikon. Att bara packa en är en helt sjuk känsla alltså. Fan, vad nice. Vad roligt. Ett litet rackarpaket alltså. Ett litet rackibajsa-paket. 86 gånger 3. Och vi har en foot birthday. Nigeria. Anfallare. Vi börjar med någon Osimhen. Vad har vi sen? Vad har vi bakom? Victor Osimhen. Vad har vi? Koka chatten. Koka oka. Koka noka. Vad har vi? Bakom Osimhen har vi... Kainz. Riktigt jäkla bajs. 1.86, 1.87, 1.88. Inte det bästa. Men ändå. 1.88. Det tar vi. Det som är nice med crafting är att man har något, man har ett mål liksom. Det är alltid nice att ha lite mål på spelet liksom. Då får man... Ja, men då blir det ändå att man liksom... Oh, det är Griezmann va? Antoine Griezmann. Det är ingen rolig bild alltså. Det är ingen bra bild de har tagit på honom alltså. Det är ingen bra bild de har tagit. Men ändå, Antoine Griezmann. Eller köpt spelare liksom. Kör karriärläge. Nice, Ville. Vad kör du för karriärläge då? Vi har Beth. Eller så har vi Saka. Bra paket nu faktiskt. Back to back. Back to back walkout i Beth Mead. Och sen även Griezmann tidigare. Riktigt nice just nu. Riktigt, riktigt nice. Vi har ett till. Lite team of the week spelval. Det är faktiskt andra för dagen. Inte gjort jättemånga. Inte öppnat kanske jättemycket packs. Men det blir nice. Andra team of the week spelarvalet. Vad har vi? Schmeichel. 85. Där då. Det jag vet dock. Det jag kommer ihåg. Det var att vi skickade in en spelare precis. Vi skickade in en trupp. Så vi får vårt tredje team of the week spelarval. Det är vad jag kommer ihåg. Så bra minne har jag va. Hej. Kolla här då. Nittirata Osimhen. Kom då, chatten. Ja, men kom då! Har vi nysning på gång, eller? Har vi det? Vi tar 86 gånger 3. Skitsamma. Skit i nysningen! Vi har en foot birthday. Vad har vi då? Spansk anfallare. Vad är detta? Dubbel! Dubbel foot birthday! Det här har ni aldrig någonsin sett tidigare. Vad är detta? Sarigiri! Vem är det där? Jonathan David! Dubbel V-förnamn. Dubbel V-förnamn. Jonathan David. Vilket paket, chatten. 2 stycken foot birthdays i samma paket. Herregud, vilken dubbel V. Vad har vi bakom då? Kanske till och med en tredje. Vem vet? Det har vi inte. Så, alltså vi får lugna ner oss lite. Jonathan David dock, han är väl inte. Det är fodde liksom. Det är cirka en 80-90, kanske till och med 100k. Men det tar vi. Vi har även en Amir Zarigi.
Mycket trevligt. Och sen även en liten. Stort fett L är det att vara förkyld. Vad snorig. Jag är norig. Oh, vad kan detta? Detta är ju bra, va? Det är en kunku, det ser man direkt, va? Fransk CF, barabing. Badabong. Vi har en liten walkout ifrån 87, eller 87, 77 gånger 3. Team of the week, tackar. Trevligt. Vad har vi här då? Jamaica, är det bonanan? Eller vad heter han? Nej, det är det kanske inte. Ipswich. Jamaicani, ja men det är ju Hutchinson. Det är tredje Hutchinson för dagen. Jag tror han är duplicate igen. Dö! Så då tar vi och slut för en till trupp. Vi gör sådär. Vi tar och skickar in näst sista spelaren. Nej. Två trupper kvar hade vi tydligen. Okej. Vi tar 86 gånger 3 nu då. Vi har Foot Birthday. Ja, svensk. Vi börjar med Rolfer tar vi börja med. Jajamän, fina jäkla Rolfer. Men vad har vi bakom Fridolina då? Kainz igen. Och det är samma version utav Kainz. Han kanske inte har två versioner, vad vet jag. Men vi har i alla fall en Foot Birthday, det tar vi. Vad har vi bakom då? Dybala också. Ja, men ändå, det är nice. Så där då, skickar in lite fula killar, lite fina killar. Framförallt fina killar med tanke på att de låter oss göra denna Cuadrado SBC. Där då, vi har fjärde tror jag. Jag tror att det är fjärde Team of the Week-spelvalet. Det är i alla fall helt otroligt. Och by the way, Rolfö startar för FC Barcelona. 94 rated, incoming. Även ett Team of the Week-spelval, incoming till det här. 87 rated, Chevalier. Rolfö startar, nej 93 menar jag, 93. Incoming.